God morgon och varmt välkomna till Antrops webbinarium Så skapar du ett framgångsrikt innovationslabb. Jag heter Jenny Pettersson Lindberg och är ansvarig för innovationsledning på Antro och kommer att facilitera det här webbinariet. Och de som ska prata idag är Erik Hammarström och Sara Isaksson. Och båda är innovationsledare, designers och hållbarhetsexperter och har gedigen erfarenhet. Både av att bygga upp innovationslabb men också av att på andra sätt stärka organisationers innovationskapacitet. Och de kommer idag att dela med sig av sina egna erfarenheter och ge exempel och tips kring innovationslabb. Om ni har några frågor så skriv dem i chatten så försöker vi besvara så många som möjligt efteråt när Erik och Sara har pratat färdigt. Och vi spelar in det här så du kommer att få en länk till inspelningen efteråt. Men med det sagt, då kör vi igång. Varsågoda Erik och Sara. Tack så mycket Jenny. Jag och Sara kommer idag prata en hel del om innovation. Men det där med att innovera, är det så viktigt egentligen? Är det inte mest ett buzzword som alla vill slänga sig med? Ja, att tänka och framförallt göra nytt är kritiskt för i princip alla verksamheter. Vi måste jobba på nya sätt, ta fram nya produkter och tjänster och även innovera hela system. Och vad innovation är, det finns det ju många definitioner för. Det kan uttryckas lite torrt som i den här ISO-standardsdefinitionen. Men det handlar om att få fram idéer och framförallt att se till att de resulterar i nya och förändrade tjänster, produkter och system. Och som ni alla vet så lever vi i en tid med snabb teknologisk utveckling. Och med den senaste årets lavinartade AI-framsteg känns det som att parten har accelererat allt mer. Och det gäller såklart för företag och organisationer att hänga med. Ingen vill ju riskera att satsa för länge på en gammal teknik eller att hålla fast vid en utdaterad affärsmodell och därmed riskera att dö Kodak-döden. Vi behöver nyttja de nya tekniska möjligheterna och vi behöver förnya våra affärsmodeller för att fortsätta vara relevanta. Det är ni säkert alla med på. Men att bli frånsprungen och irrelevant, det är ju en sak. Vi behöver också förändra oss för att vara relevanta framåt där allt mer fokus ligger på att tackla vår tids stora hållbarhetsutmaningar. Vi är mitt i det avgörande decenniet för om vi ska lyckas klara 1,5-gradersmålet eller inte. Så nu handlar det också om att inte hamna på fel sida om historien. Vi kan inte fortsätta leva över naturens tillgångar, för om vi gör det kommer vi vara med och bidra till att arter dör ut och att många människors livsvillkor drastiskt försämras. Och det är bråttom nu. Vi måste alla kavla upp ärmarna och vara med och bidra. Och det har kommit många rapporter senaste året som vittnar om hur bråttom det är. Till exempel IPCC-rapporten, den här grafen visar att de barn som föds nu kommer växa upp i ett helt annat klimat än det vi har vuxit upp i. Den uppdaterade utvärderingen av de planetära gränserna visar att vi nu har överträtt 6 av dem. Och efter ytterligare en rekordvarm månad i oktober är det tydligt att det här troligen blir det varmaste året hittills i mänsklighetens historia. Men allt är inte mörkt. Det finns ju gott om målsättningar och strategier för vad vi behöver göra. De finns på väldigt många olika nivåer. Till exempel på global nivå så har vi såklart Agenda 2030. Det finns massa nationella planer. Och de flesta ansvarsfulla företag har också både visioner och strategier för att bidra till positiv utveckling. Genom till exempel nå nollutsläpp, bli cirkulära med mera. Men det är tyvärr så att vi inte lyckas tillräckligt bra med våra mål och planer som det är nu. För det är så att mål och strategier i sig, det kommer inte räcka. Vi behöver också skapa massiv handling för att ta oss dit. Och det är där innovationsarbetet kommer in. Det handlar till stor del om att skapa verkstad mot våra mål. Vi behöver helt enkelt innovera som tusan för att lyckas. Ja, men precis. De här utmaningarna betyder egentligen bara en sak för oss. Att vi behöver agera. Och vi behöver svara på de förändringar som sker i omvärlden. Och ett innovationslab, det kan hjälpa dig att göra just det. Att skapa den här verkstaden som Erik pratar om. Att snacka mindre och att göra mer. Och gör du det rätt, då får du en friton för att göra saker på nya och på andra sätt. Men vad är ett innovationslab? Ett innovationslab erbjuder en trygg miljö där team kan experimentera, misslyckas och lära sig. Och det främjar ju en kultur av ständigt lärande och möjlighet till att skapa innovation. Och dessutom så kan organisationer genom labbet snabbt svara på marknadsförändringar, identifiera nya möjligheter och skapa värde genom nya lösningar och affärsmodeller. Och vi tänkte exemplifiera vad ett innovationslab är med några exempel på labb från olika typer av organisationer. Först ut, Google. De bestämde sig för ungefär 10 år sedan att bilda en ny division av företaget för att arbeta med komplex teknik och göra världen bättre
Och idag har de drivit hundratals projekt där de utforskat ny teknik på olika syften, och flera av de projekten har gått vidare och blivit självständiga från Google. Space 10, det är IKEAs globala forsknings- och designlab. De har skapats för att utforska och designa lösningar för de största utmaningarna som människor står inför idag i sin vardag och sitt boende. Och deras projekt har lett till allt från mer klimatsmart mat i restaurangen och nya energisnåla produkter. Skandia Fastigheter, de har ett innovationslab som jag har jobbat i under flera år, och de jobbar med att hitta nya lösningar utifrån kundernas behov och även hitta nya arbetssätt för att möta klimatutmaningen vi står inför. Och Sida har ett innovationslab som Erik har jobbat i under flera år. De jobbar med att hitta nya sätt att bedriva biståndet och att utveckla verksamheten för att skynda på genomförandet av Agenda 2030. Och det som kännetecknar alla de här innovationslabben, det är ju att de vill skapa det här. De vill skapa verkstad. Men hur gör man det då? Vad är det som behövs? Och jag och Erik, vi brukar prata om att det är som en slags maskin som skulle kunna se ut så här. Och få liksom visualisera motorn här i vår verkstad. Och här kastar vi ner utmaningar eller idéer som identifierats i organisationen. Och i det här maskineriet då så finns det stöd för medarbetare som designkompetens, processledning och kreativ kunskap. Men det finns också metoder och arbetssätt som leder oss framåt, som designmetodik, lean eller business design. Och på andra sidan då, där kommer lösningar ut. Nya lösningar som ger oss värde i form av hållbarhet, lönsamhet eller kanske nya arbetssätt. Och för att beskriva ytterligare så kan vi ta en utmaning som Skandia Fastigheter jobbat med. Att bygg- och fastighetsbranschen släpper ut stora mängder koldioxid årligen i deras nya ombyggnationer. Och hur kan man då som fastighetsaktör vara med och lösa den utmaningen? Ja, vi kastade in den i deras innovationslab, och med en massa involverade kunniga medarbetare så identifierade vi vart i uthyrningsprocessen som det läcker mest CO2. Och utifrån det så tog vi fram en helt ny uthyrningsprocess kring kontorsuthyrning för att de, som de själva säger, skapar kontorsmiljöer som ger mer intryck men mindre avtryck. Arbetsprocessen stöttar medarbetare att föreslå mer klimatvänliga val och samtidigt nudga kunderna att just göra de valen. Och de valde även att testa sitt nya arbetssätt och koncept när de renoverade sitt eget kontor med fokus på att släppa ut så lite CO2 som möjligt. Och om det spännande arbetet kan ni läsa mer om på deras sajt Testlab. Ja, och ett annat exempel är från Sida, där vi jobbade med Sidas Afrika-avdelning med den här utmaningen. Hur kan vi skapa välfungerande marknader för investeringar och initiativ med fokus på biologisk mångfald? Vi jobbade där med ett team av experter på finansiella frågor, på biologisk mångfald och på att handlägga biståndsinsatser. Vi coachade dem i en intervjustudie där de kartlade behoven på plats i Kenya. Vi hjälpte dem att strukturera och analysera det vi lärde oss där och tog fram en mängd idéer för vad som kunde göras för att skapa sådana här marknader. Vissa av idéerna kunde tas vidare direkt i ordinarie verksamhet, och andra började utforskas och konceptualiseras vidare. Och det här har då lett till bland annat konkreta garantiinsatser för projekt och investeringar i biologisk mångfald. Att Sida är min allians där man definierar globala standarder för krediter för biologisk mångfald, så kallade biokrediter. Och att de har varit med och tagit fram en community advisory panel. En panel som de som utvecklar biokrediter kan vända sig till för att få svar från urfolk och lokala samhällsgrupper. Och andra exempel på sånt som har kommit ut från Sidas innovationslab är till exempel en digital plattform för diaspora befolkningen ska kunna investera i hållbara projekt i sina hemländer. Nya rutiner och stöd inför och under utlandstjänstgöring. Något som har testats nu under hösten. Men hur bygger man upp sitt innovationslab då? Vi tänkte prata om tre viktiga aspekter som ni behöver fundera kring för att lyckas med en sån här satsning. Det handlar dels om att sätta struktur och systematik runt labbet och de labbprojekt ni vill driva. Det handlar om vad labbet behöver för att kunna leverera, det vill säga vilken förmåga och kompetens ni ska ha i labbet. Och det handlar om vilken arbetskultur och ledarskap ni ska ha i labbet, samt även hur labbet ska påverka kulturen i organisationen i stort. Så vi börjar med den första delen. De processer, system och procedurer som behövs för att stödja innovationsaktiviteter. Här handlar det mycket om innovationsledning, det vill säga att skapa systematiken, till exempel kring hur idéer och utmaningar samlas in, hur de utvärderas och hur de genomförs. En väldefinierad struktur ger klarhet i hur innovation ska hanteras, fördela resurser effektivt och säkerställer att idéer rör sig smidigt genom innovationsmaskinen. Några nyckelfrågor ni behöver ställa er kring strukturen för ett innovationslabb är: vad har ni för målsättning med ett labbande? Vad är ert erbjudande till verksamheten? Hur identifierar och prioriterar ni idéer och utmaningar?
Och vad är det för lösningar som ni förväntar er ska komma ut ur labbet? Och vad tror ni att de ska ge för värde? Så om vi kikar på ett exempel här från SIDA-labbet. Där arbetade vi med de här målsättningarna. Det övergripande syftet med att etablera SIDA-labbet, det var ju att öka takten genomförandet av Agenda 2030. Och det vi ville uppnå fram till 2024 som vi satte ett effektmål för var att SIDA fick testa nya arbetssätt som har lett till fler innovationer, att det ska ske både i biståndet och på myndigheten i dess verksamhetsutveckling. Och det här målet är sedan nedbrutet i ett antal konkreta nyttor för SIDA och vad vi ska bidra till att uppnå. Och i den här målbilden gör vi också tydliga kopplingar till SIDAs övergripande strategiska mål. Och man kan också, eller det har varit väldigt viktigt för SIDA-labbet att ha de här tydliga målen för att vägleda våra prioriteringar längs vägen och för att kunna mäta om vi har lyckats eller inte. Oj, nu hoppade vi åt fel håll här. Det var inte meningen. Utöver tydliga mål är det också viktigt att ha tydligt erbjudande till verksamheten. För SIDA var frizonen som Sara nämnde innan centralt. En frizon för att testa, lära, utveckla och en frizon från fördefinierade förväntningar på leveranser och resultat. I en organisation som är så noga med att styra mot och följa upp resultat som SIDA är, så är det viktigt att ibland få ta avsteg från de här stora förväntningarna och kunna utforska och för att kunna göra saker på helt nya sätt. Den här bilden visar också hur SIDAs labbmaskin fungerar. Det kommer in idéer och utmaningar från medarbetare eller från SIDAs partner. Och sen faciliterar vi i labbet labbprojekt och där vi också bidrar med process och med designkompetens. Och det ger sen i sin tur resultat i form av till exempel nya insikter, idéer, lösningar och partnerskap. En annan viktig fråga att reflektera kring är vilken typ av innovation som är fokus för er i er innovationsverksamhet. Siktar ni på att vara väldigt radikala i innovationer och skapa sånt som utmanar en hel bransch eller i befintlig affär och verksamhet? Eller siktar ni enbart på förbättringar i befintliga tjänster och processer? Och det vanligaste är kanske att man siktar på att vara någonstans mitt i den här skalan. Det kan vara klokt att också ha en bredd av projekt som både kan ge snabba resultat här och nu och sånt som skapar större förändringar på längre sikt. Och kopplat till den frågan om vilken innovation ni siktar på är hur labbet ska placeras i er organisation. Ska ni sikta främst på den radikala innovationen och vill ta fram kommande affärsmodeller som faktiskt kan konkurrera med nuvarande verksamhet, då kanske det måste ligga separat från övrig verksamhet som Space 10 och Google Moonshot som vi nämnde i början. I målet med att påverka befintlig verksamhet, tjänster och erbjudande bör det finnas mer centralt och ni bör kika på modellerna till höger i den här modellen. Det vill säga att labbet finns på en avdelning eller centralt. Och i större organisationer tror vi också att det är bra att kombinera centralt och utspritt modellerna. Så att man kan ha större innovationsutmaningar i det centrala labbet men samtidigt fånga upp innovationsinitiativ ute på de olika avdelningarna och också driva mindre labbprojekt där. Men nu kanske ni tänker att vi pratar väldigt mycket om struktur, planering och strategi här. Och var det inte verkstad vi behövde? Jo, men för 17, det är det. Lägg inte all er budget och all er tid på att planera och bygga upp den perfekta strukturen. Ni måste komma igång och sätta igång den här verkstaden. Så även om det finns mycket frågor att ta sig an vad gäller strukturen, så sitt inte för länge och tänk kring det. Se till att snabbt komma ut och synas i er organisation. Och det gör ni bäst genom att skapa framgångsrika exempel i labbprojekt. Det ni kan börja med är att ta fram en hypotes och som ni sen kan revidera efterhand i takt med att ni lär er och gör och samarbetar med verksamheten. Och för att inte göra det för krångligt kan ni till exempel börja med en sprint för att komma fram till hypotesen. Det var någonting som vi gjorde inom SIDA-labbet. Då tog vi fram en hypotes för vad labbet skulle vara. Det var en väldigt bra start som gjorde att vi relativt omgående kunde börja stötta verksamheten med olika labbprojekt. Och den andra nyckelfaktorn är förmåga och kompetens. Det handlar om i vilken utsträckning medarbetare som jobbar med innovation har de rätta verktygen, processerna och kunskap att snabbt omsätta sina idéer till produkter eller tjänster. För det är ju inte innovationslabbet i sig som kommer få saker att koka utan hur du jobbar i det. Och om vi kikar på vår innovationsmaskin igen då, för att få en verkstad så behöver du såklart även en verktygslåda. Och verktygslådan i det här fallet bör ju bestå i att flytta möjligheter framåt. Att gå från den här punktitlappen med en slarvigt skriven idé till en ny tjänst eller produkt som är ute på marknaden och levererar värde i form av pengar eller mindre CO2 eller något annat. Det är ju det som är själva grejen. Så som jag sa innan, i det här maskineriet så finns det även stöd för medarbetare som designkompetens, processledning och kreativ kunskap. Men här finns det också metoder och arbetssätt
som leder oss framåt som designmetodik, lean eller affärsdesign. Och två frågor som är viktiga att ställa sig här är: hur jobbar vi innovativt och vilket stöd och vilka verktygslådor har för att skapa innovation? Och hur bygger vi kompetens på bredden och på djupet? Och du behöver kombinera teknisk expertis med en vilja och förmåga att tänka kreativt. Teknik, den kan kopieras eller förbättras av dina konkurrenter. Men förmågan att tänka just kreativt, att komma på nya lösningar, den är svår att kopiera. Kreativitet och innovation kommer ofta från att kombinera kunskaper från olika discipliner. Det handlar om att få olika perspektiv att tänka tillsammans, snarare då än att få alla att tänka utifrån samma perspektiv. Du behöver kreatörer, strateger och designers för att ta fram en riktning som faktiskt alla kan köpa in på och för att skapa den här verkstaden, alltså för att driva projekten framåt. Dessutom behöver du också bygga innovationsförmåga och höja lägsta nivån inom de här disciplinerna över hela organisationen, vilket vi brukar kalla då för kompetens på bredden. Men du måste också respektera hantverken inom de här disciplinerna och bygga kompetens på djupet. Så förutom att höja lägsta nivån inom organisationen behöver du även experter för att ni ska kunna klara av svåra och komplexa utmaningar. Och förmåga och kompetens är ganska nära besläktat, skulle jag säga, med den tredje nyckelfaktorn, arbetskultur och ledarskap, som handlar om de värderingar, normer, attityder och beteenden som delas av anställda inom en organisation. Och när medarbetare, när de känner att de har frihet att tänka fritt och att deras idéer blir värdefulla, då blir sannolikheten för framgångsrik innovation högre. Så jag vill börja med det här citatet: "Perhaps the most crucial way to tap the creativity of group is to promote passion among members. Passion for the organization, for the job and for the product." Jag gillar det här citatet för jag vet att ledarskapet är en starkt avgörande faktor för om dina innovationsidéer ska kunna tas om hand och bli till lösningar. Och att det som ledare handlar om att skapa just en vilja och en passion. Och för att det ska komma ut något på andra sidan så behöver du något som håller det här liksom maskineriet smörjt. Det som gör det lätt att arbeta, som skapar liksom det här härliga flowet och framdriften. Och arbetskultur och ledarskap är just det där smörjmedlet som gör att vi kan få ett resultat. Så frågan som är bra att ställa sig är: hur skapar vi en kultur som gör att vi får framdrift i våra idéer? Hur ska labbet förflytta verksamheten? Och hur skapar vi tvärfunktionella samarbeten i organisationen? Och som ledare då handlar det faktiskt om att få till något som kan beskrivas av forskare som en produktiv konflikt. En miljö där olika tanke och olika perspektiv tas om hand och för diskussionen framåt istället för att skapa osämja. Och ett bra sätt att få till en produktiv konflikt är att få till mångfald i medarbetarnas kompetens och bakgrund. För du behöver människor med olika perspektiv här. Men it's a risky little game. För om du inte har ett starkt ledarskap är det lätt att det blir just destruktiva konflikter istället för produktiva konflikter. Så om vi beskriver det så här, om vi återkommer till de färdigheter och kompetenser som vi just kikade på och som du behöver i en grupp som ska utföra innovation, så behöver liksom gruppen ha nått tillbaka av ledarskapet för att lyckas att samarbeta. Och för att skapa då ett team med människor som är just villiga att föra fram sina idéer med passion behöver du ett ledarskap som ger medarbetare ett starkt syfte till varför de ska samarbeta och vad innovationen ska leda till. Du behöver förenade värderingar, såsom att det är okej att misslyckas, att prata innan du tänkt klart. Och du behöver skapa engagemang. Och det skapar du genom att ge medarbetare utrymme att ifrågasätta, möjlighet att se helheten och inte minst tillit från ledare. Och om du lyckas väl, då får du ett labb som ger tillbaka till verksamheten och det är det du vill åt. För labbets kultur och ledarskap kommer nämligen, och det här kan vi verkligen lova för vi har sett det, påverka hela din organisation i en mer agil och innovativ riktning. Här kommer två exempel på skiften du kan göra i din organisation som helhet med hjälp då av ett innovationslabb. Gå från fokus på att analysera och skriva till att testa och göra. Att skifta fokus från teoretiska överväganden och planering till praktisk handling och experiment som du behöver brett i organisationen.
och att gå från linjära till iterativa processer som innebär en cyklisk metod där man kontinuerligt förbättrar och justerar baserat på feedback och nya insikter. Och det här är kärnan i agil metodik och främjar flexibilitet, anpassningsförmåga och lärande som du också behöver brett i organisationen. Ja, nu har vi berättat om flera delar som ni ska tänka på för att bygga upp ett framgångsrikt innovationslab. Men vi tänkte också ta upp risken med att sådana här innovationssatsningar blir till tomtebloss. Att de brinner ett tag men slocknar lätt när organisationen byter riktning, ändrar sina prioriteringar eller kanske får ändrade budgetar. Ni har säkert sett liknande initiativ som har kommit och gått. Och ja, den risken finns verkligen. Men därför är det så väldigt viktigt att se till att göra väldigt mycket bra grejer längs vägen. Att ni ser till att involvera många medarbetare i ert innovationsarbete. På så sätt kommer metoder, mindset och framförallt resultat från labbprojekten att leva vidare i er organisation. Och det kommer att finnas ett sug efter att jobba vidare med designmetodik, med innovationsmetodik. Även om labbet har lägre fokus under en period. Och jag och Sara tycker verkligen att innovationslabb är någonting som fungerar. Både för att förflytta en organisation till att bli mer nytänkande. Och att ta fram nyskapande lösningar och tjänster. Vi har sett att det verkligen fungerar och att det ger fina resultat. Så för att understryka det kommer här lite citat kring vad som upplevs som värdefullt från de som har deltagit i innovationslabbet. Det vi har fått höra är att vi verkligen är med och bidrar till förflyttningar från att analysera till att tänka och göra. Att labben uppskattas för att vi inte bara sitter i långa möten kring frågor utan att vi faktiskt skapar framdrift. Att vi hjälper organisationer att komma vidare kring viktiga frågor och att vi har metoder som hjälper dem att komma fram till och lyckas realisera nya lösningar. Och många upplever också att det i ordinarie verksamhet är väldigt svårt att hinna arbeta med utvecklingsarbete och att hinna tänka nytt. Och att vi som en labbverksamhet då kan erbjuda ett utrymme för att ta tag i de här svåra utmaningarna och frågorna. Att vi kommer in med nya verktyg och med dedikerad tid och därmed kan ge dem utrymme att tänka och göra nytt. Det är någonting som upplevs som väldigt värdefullt. Vi gillar också det här citatet lite extra. Framdrift i lux. Ni jobbar i 110, vi jobbar i 20. Den här extra farten som hjälper dem att accelerera de projekten som kanske har stått stilla under en period. Det är någonting som verkligen skapar mycket nytta. Så avslutningsvis har vi summerat våra råd från det här webbinariet i en checklista som ni kan använda. Både om ni vill starta upp en labbverksamhet eller om ni vill vässa en befintlig innovationsverksamhet. Det är upplagt lite som ett självtest och ni kommer få ut det här skickat till er efter seminariet. Så det var det vi hade tänkt berätta om innovationslabb och hur man bygger upp sådana. Så nu över till en liten frågestund. Så, tack så mycket Sara och Erik. Superintressant. Och vi har också med oss Caroline från Sidalabbet som är programledare på Sidalabbet. Så vi tänkte börja med att bjuda in dig med en fråga. Vad upplever du att innovationslabbet på Sida, vad har det skapat för värde i organisationen? Ja, men tack. Alltså, jag kan ju bara stryka under på allt det ni har sagt har ju ni hjälpt till att skapa på Sida. Men det som jag liksom, när jag fick frågan, så framförallt det här förmågan att göra annorlunda. Alltså, vi är ju en expertmyndighet och vi producerar en massa text. Men vi har blivit modigare. Vi vågar testa och utmana på ett helt annat sätt nu, tycker jag. Så det är ju liksom, det är en jättestor vinst för oss. Och sen våga göra på nytt sätt, det är ju liksom en viktig grej för oss nu. Och det här arbetssättet, att vi behöver liksom bygga tvärfunktionella team för att liksom kunna komma framåt, det har vi också fått uppleva på ett helt annat sätt. Och sen den här starka designmetodiken i botten, att vi har fått med användarna, att vi tänker på deras behov från början till slut. Och det är ju en ganska stor förändring som vi liksom har varit med om. Så att alltså jättemycket har vi bidragit med. Och framförallt, sen har vi massa resultat också. Vi har ju lärt oss massa. Vi har jättemycket liksom projektresultat och som också har implementerats i linjen. Så att, ja, jag tror att mycket nytta har Sida fått av ett innovationslabb.
Ja, men tack så mycket. Det var spännande att höra och jag har ju fått följa det längs med vägen och är väldigt imponerad av det jobb som har gjorts på Sida. Att ni så uthålligt har jobbat med innovation och ja, men både i toppar och dalar så att säga kämpat på. Så tack så mycket Caroline för att du vill tack. Berätta lite mer. Ja, det var väldigt kort, men tack. Och, tack. Och ja, men, vi tar några frågor till. Ja, men, jag tänkte på en av de här sakerna som vi pratade om är ju att vi har struktur och kultur och processer och lite andra olika aspekter. Tänker man så här, men det är många olika aspekter, men är det någon som är viktigare än någon annan? Vad säger du, Sara? Ja, men bra fråga. Jag, och själva USP:en med att få till, att liksom just gå till innovation, handlar ju om att man behöver göra alla de där samtidigt. Och kanske inte fastna i strukturen att bygga upp den först och sen kicka igång projekten, utan att så här, hellre liksom fort och fel i början och försöka få med allt, skulle jag säga. Just för att få till innovationen. Liksom. Just det, så det där som ni pratade om genomgående där med se till att det faktiskt blir verkstad. Det behöver inte bli perfekt. Nej, eller det ska inte bli perfekt. Då har man jobbat för länge. Exakt. Ja, ja, men jag håller med. Mm. Ja, tänkte också på det att ja, men, om man inte redan har ett innovationslabb eller i startgropen kan man känna så här, oh, mycket att tänka på där. Vad, i vilken ände kan man börja? Eller liksom, vad ska man tänka på när man, om man känner att det här vill jag också ha hos mig? Ja, men det som jag tror är viktigt för att komma igång det är att skapa det här suget i organisationen. Suget efter att jobba med innovationsmetoder och jobba annorlunda och på nya sätt i sina projekt. Så kanske ett försteg till själva labbverksamheten är att man testa på det här. Man ser till att man börjar jobba mer i några projekt som jobbar utifrån innovationsmetodik, kanske med tjänstedesign eller andra, det kan vara foresight eller andra metoder, så att flera verksamheter får känna på det här. Mm. Och då kan det vara lite större projekt, men det kan också vara ett antal mindre faciliteringar som man får känna det här suget. Och då kommer det bli fler som efterfrågar en sån verksamhet. Mm. Så det tror jag är en väldigt bra start. Just det. Så det skapar det suget. Så på olika sätt bara komma igång och show, ja, don't tell. Och så verkligen. Visa, ja, genom resultat, det är en väldigt viktig del. Och nu såg jag att vi har kommit in, att det har, medan vi pratade här, har kommit in ett par frågor till. Så... Ja, men, och hur gör man för att brygga över mellan projekt och linjeverksamhet? Har Sida exempel om det? Ja, men Caroline och Erik, ni som har jobbat under många år här. Mm. Vad säger ni? Ja, men, vill du börja, Caroline? Ja, men jag kan börja säga det lätta, så kan du säga det svåra sen. Ja. Ja, men det viktiga är ju att linjen, alltså att vi har en representant från linjen in i projektet. Alltså det är ju en jätteviktig brygga. Alltså behovet måste komma från linjen. Och sen jobbar vi ju jättenära med den personen eller de personerna i projekten för att de ska liksom känna det här ägarskapet. Och sen är ju, alltså det är vi medvetna om att det är ju jättesvårt att få tillbaka det. Men där ligger ju väldigt, väldigt mycket ansvar hos den personen. Och att vi hela tiden håller den avdelningen informerad om vad som händer. Så att de känner ett ägarskap för frågan. Mm. Det var den lätta biten, Erik. Vad säger du sen? Nej, men jag håller med. Det var precis vad jag tänkte svara också. Men det är det här känslan av att man gör det tillsammans. Att det inte är så att man lämnar över ett problem till innovationslabbet som sitter på sin kammare och försöker lösa det. Utan att vi jobbar tillsammans i olika former av samskapande övningar för att komma fram till bra resultat och bra lösningar. Mm. På det sättet så blir det inte det här avståndet mellan linjen och innovationsverksamheten. Just det, så den där delaktigheten är viktig till. Och inte liksom top down bara. Mm. Ja, ska se, jag har fått några frågor till. Ja, en fråga. Vilka bör vara involverade i arbetet från organisationen? Och självklart kan det se olika ut på organisation. Men har vi några generella sådär att den här typen av kompetenser eller roller brukar vara bra? Vem vill svara på den? Sara känner sig sugen. Ja. Men så många som möjligt. Men bör involveras. Precis som ni var inne på. Men om det är några roller så hamnar ju ofta de här frågorna hos utvecklingschef eller innovationsledare eller den typen. Alltså, så som driver utvecklingsfrågor, skulle jag säga. Vad säger du, Erik?
Ja, men det är ju väldigt olika beroende på vilken typ av organisation man har. Men det är viktigt att det finns en förankring, för att det är viktigt från ledningsnivå. Mm. Och sen så behöver de som äger problemen ute på i verksamheten också involveras i det hela. Mm. Just det. Det här är för viktiga frågor för att bara lämna till någon liten expertgrupp så att säga. Utan den breda involveringen som du säger, eller som ni båda säger, är viktig. Ja, och nu är det så, vi har några fler frågor, men om det är så att det är någon som behöver lämna, för nu har klockan blivit 9, så kommer ni få en inspelning. Men för er som möjligen har någon minut till, så tar vi någon fråga till innan vi rundar av. Får jag bara komplettera det med vilka kompetenser som behövs? Ja, gärna. För det som vi har upptäckt på Sida, som vi kanske gjorde lite liksom för lite av, det är den här förändringsledningen. Mm. Att vi inte var, alltså vi hade så himla fullt upp med att labba, alltså att praktiskt vara inne i projekten och göra liksom, arbeta i processerna. Så att vi hade inte riktigt, vi prioriterade inte förändringsledning. Och då är det, alltså det var ganska viktigt. Det var ju mycket svårare och mycket oklarare roller. Men vi hade nog behövt att jobba mycket mer med förändringsledning. Vad betyder det här? Hur kan ni i linjen liksom jobba på det här sättet framgent? Så lite satsning på sånt behöver man också ha, tror vi. Ja. Precis. Och inte minst för att på de här förändringarna som man kommer fram till i sitt labbande, att fästa i organisationen och bli etablerade metodiker och arbetssätt. Då behövs verkligen den där förändringsledningen. För att det ska leva kvar. Mm. Bra hörni. Som sagt, vi har ett par frågor, fått ett par frågor till. Men jag tänker att vi gör så att vi kommer att besvara dem. Vi gör ett utskick efter webbinariet. Där vi både får en länk till inspelningen. Vi besvarar de frågor som vi inte hann med. För vi ser att folk börjar lämna nu. Så vi gör så att vi knyter ihop säcken. Och vill bara tacka så hemskt mycket till er som har lyssnat. Och om det är så att någon kände sig att herregud, ja, nu brinner det liksom här i utgörare nerven, nu är man sugen på att komma igång. Så ja, men, hör gärna av er till oss. Vi tar gärna en dialog både kring innovationslab eller andra sätt att stärka innovationskapacitet. Det gillar vi. Så tusen tack för idag och hoppas att vi ses igen. Tack för oss. Stort tack.